God kväll alla tittare och följare. Igår så genomförde jag avsnittet för den här veckan och det blev en livesändning med Kristoffer Dullny och den hittar ni under fliken live. Där kan ni se livesändningen och sen får vi se framöver här vad som kommer ut på kanalen. Men om inget oväntat inträffar så syns vi i rutan nästa torsdag. Trevlig kväll.